Adam! Jajamän. Veckans bil blir såklart bilspel. Och då vill inte jag vara övertydlig här, men det räcker liksom inte med att vi bara åker ett varv här ute i någon rostig gammal skorv, utan det ska vara häftigt! Absolut. Bilen till vårt bilspel! Här har vi den! Nu snackar vi! Du, jag behöver lite hjälp här. Varför det? Den här ska bort på en gång. Bilen? Kåpan! Ja, kåpan! Och så går vi dit. Okej. Okej, så nu ska det bli bilspel. Ute på en bilbana ska fånga upp bollar. Ja. Som rinner ner till dig i flaket. Ska jag vara här? På en stol på flaket. Baklänges ska du sitta. Och varför behöver du bollar, tänker du då? Det är för att du kommer ha en kanon! Du ska skjuta saker! Okej, så det är du och jag som kommer spela ihop då? Ja. Det blir ditt jobb att samla bollar med hjälp av bilen. Och sen är det bara upp till dig att träffa målet. Okej. Inga problem. Det är supermäktigt! Okej, men vi bygger ihop den. Ja. Och sen ska det bli väldigt spännande att se hur banan kommer att se ut. Otroligt. Nu kör vi. Ja. Antennen gick av! Ja, men vi ska kommunicera utan den. Det här har jag alltid drömt om, att få sitta bak på flaket på en pickup och bara jäsa som en kung, beväpnad till tänderna! Hör du mig, eller? Måste vi ha det här? Måste vi ha det? Det känns som Alien! Åh, vad läskigt det här var. Hej! Hey. Jag ska alltså sitta bak och fram i den här bilen samtidigt som jag ska skjuta prick med hjälp av en tennisbollskanon. Svårt. Erik! Va? Har du inget bättre för dig? Vadå bättre för mig? Jag håller på att öva på att kasta. Jag ska ju träffa grejer sen när vi kör maskinen. Du ska öva på att vara stresstålig. Så jag liksom hjälper oss båda här. Kom och sätt dig här istället. Vad är det du vill ha hjälp med hela tiden? Säkerhet. Det är som att jag får liksom fixa allting. Dels ska jag sitta, dels ska jag träna oss. Men. Gud. Oj, ja, den har inte satt fast. Men, prova nu. Vad ska jag prova? Vi krockar nu. 1, 2, 3. Nej, jag sitter fast. Nej, jag sitter fast. Bra. Skönt. Säkerheten fixad. Dags att montera. Det där är själva tenniskanonen. Ja. 1, 2, 3. Här kommer jag se bra, känner jag spontant. När jag nu tittar på konstruktionen, Adam, då inser jag att jag kommer se så bra vart jag ska skjuta. Då ska jag få någon sån här titt-grej. Vad är periskop får jag sikta med? Okej, periskopglasögon är på inköpslistan. Om vi kunde ta bort själva basen. Jo, men det måste gå. Då hade vi liksom fått ner den lite. Men ska vi inte provskjuta den innan jag plockar isär den? Okej, vi provskjuter. Men då startar jag elverket. Så, nu har vi ström. Oj, det börjar ryker. Jo, nu. Elen. Kolla, den rör sig! Kolla kanonen! Såg du? Ja. Vart har du nyckeln till den då? Vi stänger av den. Där kom den boll! Spring! Jag tar den. Jag kan ta en lyra. Här kommer den! Kom här nu! Kom här nu! Där har du den! Där har vi känslan vi är ute efter. Stäng av! Nu då? Stäng av! Ska jag stänga av? Stäng av! Nej! Okej, vi måste fatta exakt hur den här kanonen funkar så att jag kan styra den bra. Ja, just det. Och helst försöka göra den lite lägre om det går så jag kan sikta. Ja. Annars är den väl typ redo nästan, va? Bygga banan, måla bilen, avgassystem till elverket. Uppsamlingsgrejen, just det. Just det. Och det här ska du göra? Det här ska vara klart typ nu. Jag ska gå in i mig själv. Det finns alltid jobb att göra invertes, brukar jag säga. Gå in, tänk. Åh, här är nyckeln! Här är nyckeln, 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 nyckeln! Upp på flaket! Vänta på mig! Jag måste ha hjälmen på mig! Okej, jag är redo! Är du redo? Jajamän! Nu åker vi! Yes! Åh, hämta bollarna! Oj då, mitt bälte kanske jag ska få! Försiktigt, försiktigt i kurvan! Nu kommer landningen snart! Nu kommer bollarna!